välkommen till podden Jesus Folket. Mitt namn är Mikael Grenholm och med mig på videolänk så har jag Frida Park. Hej och välkommen! Hallå, hallå! Hej Frida! Berätta lite om dig själv. Vem är du? Jag är ledarskribent och debattredaktör på tidningen Dagen. I grund och botten är jag också legitimerad lärare. Det var så jag började min bana. Och nu jobbar jag på tidningen Dagen. Jättekul jobb. Vad roligt att få vara med. Ja, det är jättekul att du är med. Vi hade Joel Halldorf i ett tidigare avsnitt. Så nu betar vi av ledarredaktionen på tidningen Dagen. Det känns jättekul. Kul. Men jag bjöd in dig för att delta i ett samtal om den bön som... Nej, inte den bön. Den debatt om bön som du har varit involverad i. Som har pågått de senaste veckorna, som tog sin utgångspunkt i något som den kristdemokratiska riksdagsledamoten Roland Utbult sa till flera olika medier angående att han tack och lov tillfrisknade från covid-19 trots att han låg väldigt nära döden. Och det satte igång en debatt utifrån att ledarskribenten Saba Pärlenberg på Göteborgs tidningen hade invändningar mot det Roland Utbult sa. Och jag tänker att vi kan egentligen ta utgångspunkt i Roland Utbults egna uttalanden och sen försöka packa upp vad är det som har hänt sedan dess. Jag ska också säga för poddlyssnarna att i beskrivningen av det här poddsamtalet så ska jag försöka samla så många länkar jag bara kan till de olika debattartiklar som det har skapat. Jag tror det är uppemot ett dussin nu. Ledarartiklar och allt möjligt. Vilken service, ja. Ja, nej, men precis. För det är också flera, när jag också har förstås kommenterat och deltagit i den här debatten, som frågar, vad är det här och hur satte det igång och var kan jag hitta resten? Så just det. Det finns ett behov av någon slags orientering. Men vi kan väl helt enkelt... Utbult och Pärlenberg Gate, eller vad skulle du kalla det för? Förstås, något åt det hållet. Men det Roland Utbult ursprungligen sa var dels till Expressen, som då intervjuade honom efter att han tillfrisknade. Ja, det var GT, och förlåt, just det, det är på Expressens sida. Så det var på GT, de hänger ihop där. Så han sa, jag har aldrig varit så nära döden, men samtidigt kände jag en hoppfullhet. I slutet av mars mobiliserade sig många i hela Norden och bad en bön för mig. Jag tror att detta påverkar min situation. Den 1 april upplevde jag på förmiddagen och kände mig starkare, ringde min fru och sa att det har vänt nu. Och sen i anslutning till det tidsmässigt så intervjuades han också i DN. Där sa han bland annat, det är många jag vill tacka, alla som bad för mig, vårdpersonalen som varit fantastisk och alla som hörde av sig. Och så skriver DN, den kristna tron har stor betydelse för Roland Utbult. Och på sjukhuset återvände han till bibelord som ingav lugn och hopp. Herre min Gud, jag bad till dig och du gjorde mig frisk, jag är mer död än levande. Ändå räddade du mig från en säker död och gav mig livet tillbaka. Det är citat från Psaltaren 30, vers 3-5 som då Utbult pekade på som var väldigt viktig för honom. Och så var han intervjuad i SVT Morgon också. Vad heter det där? Morgonstudion, eller vad heter det? Ja, just det. Ja, nej, men så... Och sa ungefär samma sak. Exakt. Och det han hela tiden lyfter fram är att han är tacksam för sjukvården. Och han är tacksam för människor som bad för honom. Och det är ju inte särskilt konstigt utifrån att han är kristen, och förutom då sitt politiska engagemang så är han ju också sångare och har skrivit och sjungit många sånger med tydligt kristet tema. Saba Pärlenberg har då en hel del invändningar mot detta. Och jag har försökt gruppera dem i lite olika kategorier. En invändning som Pärlenberg lyfter är att han tycker inte att det är passande att riksdagsledamöter uttalar sig på det här sättet. Så det här är ett citat från Pärlenbergs första ledarartikel som satte igång hela debatten. Då skriver han, alla får tro på vad de vill, men en lagstiftare har ett särskilt ansvar att inte bara representera sin egen valkrets, sitt eget parti eller sina egna väljare. Som lagstiftande medlem av riksdagen ska man föra sig på ett sätt som inger förtroende för den breda allmänheten. Att hävda religiös exceptionalism, samtidigt som tusentals svenskar har omkommit och fortsätter dö i sviten av en global pandemi, väcker frågan om Roland Utbults syn på sin uppgift. Nå, vad tänkte du, Frida, när du läste det här för första gången? Shabba Benny Pärlenberg, han var ju inne och debatterade det här med bön och kristen tro långt innan det här hamnade i spalterna i sociala medier, bland annat på min Facebook. Så jag,
Han är ju inte ensam om att ha en sån här syn på kristen tro, att det skulle vara något exceptionellt märkligt eller otidsenligt och emot allt vad vetenskap heter, etc. Det han kallar för religiös exceptionalism här, det är ju att han alltså tror på bön, att bön hade någon slags påverkan på att han blev bättre. Och det är ju en märklig formulering, därför det är ju verkligen inte exceptionalism vi pratar om, alltså någonting väldigt märkligt, udda, någonting apart i religiös tro, i det här fallet kristendom, utan det är ju själva essensen av kristen tro, att vi tror att Gud är alltid närvarande i våra liv. Han är närvarande i mörka, han är närvarande i det ljusa, han är närvarande när vi är sjuka, när vi lider, men också när vi blir friska. Och jag menar, det mest kända salmen citerade jag då i min ledartexten, som jag tror nästan, ja, i alla fall väldigt många svenskar känner till, nämligen psalm 23, den här Herren är min herde, där han ju också säger, om jag än vandrar i dödsskuggans dal, frukta inget ont, du är med mig. Och det här, vi vänder oss till Gud i bön, i våra svåra situationer, och hoppas på ett ingripande. Det är ju inget exceptionellt eller konstigt, utan essensen av kristen tro, där vi både ser att i det svåra, i dödsskuggans dal, så vandrar Gud med oss. Men han kan också hjälpa oss ur dödsskuggans dal. Så särskilt märkligt är det ju inte vad gäller kristen tro, utan snarare själva grundfundamentet. Men sen när man läser vidare i hans text, så jag vet inte om du hade tänkt ta upp det senare, men det är ju också det att han har ju missuppfattat vad bön är, hur vi ser på bön. Att det skulle vara som en slags myntautomat, att bara du stoppar in rätt antal mynt, eller bara du stoppar in eller säger rätt formel, eller har tillräckligt många som ber för dig, ja, då får du den här very distant God att agera. Och det är ju en syn han delar med extrema framgångspredikanter. Jag tänker på Vision Norges amerikanska predikant, som ju blev väldigt uppmärksammat. Han sa att om du betalar 2020 kronor till Vision Norge, så kommer du vara beskyddad mot corona. Det är ju bara nonsens och nys, och verkligen ingenting som liksom kristen tro står för. Det är ju charlataner. Och att man kan inte ta ett sånt ut, eller alltså man kan inte ta den synen på bön som Perlmer gör och säga att det här är kristen tro. Så här ser kristna på det här. Och det är inte heller det, och det är viktigt att slå fast, som Utbult säger, på något vis, utan det är fjärran ifrån det. När han både då tackar medicinvetenskapen, alltså vårdpersonalen också, och de som har bett. Det ligger väldigt nära detta att Gud också använder sig av läkarvetenskapen. Och det är ju vad kristen tro alltid har anfört. Det är därför vi startade de första sjukhusen. Det är därför väldigt många kristna engagerar sig och utbildar sig till vårdyrken etc. Därför att vi tror att Gud använder sig av vårt immunsystem, han använder sig av mediciner, han använder sig av forskning, och det är inget märkligt. Men det är klart att vi har ju misslyckats här, tänker jag, Mikael, du och jag, alla andra, att här har de ju fått svensken då, sekulariserade svensken, som också predikade sekulära samhället, det kan vi återkomma till, har ju en bild av kristen tro, av bön och hur Gud relaterar till oss här i världen, som är fjärran ifrån den vi själva står för och tror på. Och där har vi faktiskt ett ansvar att markera och att säga hur det egentligen är. Och jag tänker ta större plats. Mm. Och vi behöver ta det ansvaret och motverka det. Vi behöver markera mot charlataner. Vi behöver också markera mot liberaler. Och andra ska inte bara säga att det är liberaler, utan det kan ju poppa upp. Jag fick ju också ta Mike Pence expertgrupp i Vita huset i försvar gentemot bland annat Robert Aschberg, som menade att det var hutlöst att de började sina möten med att böja huvudet och be. Och buntade ihop detta med charlataner då, de som absolut inte vill tro på vetenskap, utan enbart vände sig till något mysko, någon högre makt eller så.
Så det finns ju alla läger. Det jag skulle säga är att vi behöver även markera där. Mm. Vi behöver sprida kristen tro, men vi behöver också markera mot de avarter som finns. Och säga ifrån att nej, men hej, ni har faktiskt missuppfattat helt här. Mm. Nej, men ja. Precis. Och alltså det är ganska lätt att börja med att påpeka att Pärlenberg har inte gjort sin homework. Han har uppenbart inte koll på teologi, som du säger, hur kristna tänker kring bön. Jag tycker att han inte verkar ha kollat på liksom, den forskning som faktiskt finns om böns effekter på hälsa och så vidare. Men samtidigt så är det viktigt att vara självkritisk också. Alltså det är väldigt lätt som sagt att anklaga sekulära svenskar för att ni förstår inte på er religion. Mm. Men det är ju i grund och botten kristnas uppgift att kommunicera det. Yep. Sen så finns det ju också ett ansvar hos skolorna, religionsundervisningen, ja, som jag tror både du och jag tycker är bristfällig på många sätt. Ja, ja, men absolut. Och jag är ju också legitimerad lärare, så det där är ju en hjärtefråga för mig, absolut. Mm. Och det är ju bara att se den här senaste rapporten som vi kom från SKR med utsatta kristna elever om hur man undervisar om kristen tro som någonting apart, någonting, vad är det de säger, det kanske du har koll på citatet, det finns någon så här. Ja, hur som helst, det är just naturvetenskap och religionskunskap, de lärarna som ändå så på något sätt ska ge en rättvis bild av hur tro och vetenskap kan fungera, tvärtom sprider rejäla fördomar och hur detta då drabbar kristna elever där och då, men såklart så fortplantar sig ju det här i gemene svensks medvetande att religion och tro skulle vara någonting apart och någonting som är oförenligt med synen på vetenskap. Mm. Och det är ju allvarligt. Så är det. Nej, men verkligen. Pärlenberg verkar ju mena att just riksdagsledamöter inte ska göra sånt här uttalande. Och det är det som han har ett stort problem med. Det verkar som att han tänker sig att i och med att det finns så många i Sverige som inte är kristna, så finns det ett problem med att Roland Utbult i egenskap av riksdagsledamot går ut så tydligt och tackar för förböner. Eller läser jag honom fel där? Vad tänker du? Jag har inte tänkt riktigt så. Är det det du menar att eftersom det är så få som tror som Utbult, så skulle det vara religiöst, eller religiös exceptionalism då? Eller hur tänker du? Ja, alltså han skriver ju: en lagstiftare har ett särskilt ansvar att inte bara representera sin egen valkrets, sitt eget parti eller sin egen väljare. Som lagstiftare medlem av riksdagen ska man föra sig på ett sätt som inger förtroende för den breda allmänheten. Och just det. Och då menar han att den tror på en kristen gud som svarar på bön eller kan utföra mirakler skulle vara då något som inte är förtroendegivande. Jag läser honom så. Ja, men absolut, det håller jag med om. Då förstår jag vad du menar. Mm. Och det i sig är ju en uppfattning som dels är illiberal och dels djupt odemokratisk. Ja, men Utveckla hur du tänker. Nej, men liberaler anför, och ibland också man sätter likhetstecken mellan liberalism och tolerans. Mm. Och att man där också har, så att säga, har ett särskilt ansvar för att de religiösa minoriteterna ska få utöva sin tro i frihet och att det är en demokratisk rättighet. Och att då anföra att en kristen riksdagsledamot, oavsett om det skulle vara då en minoritetsuppfattning eller en majoritetsuppfattning, det beror ju på lite grann vilket sammanhang vi pratar om, huruvida kristen tro är det i Sverige. Men att det då skulle vara någonting som är djupt problematiskt, icke förtroendegivande, något som inte bör förekomma i riksdagen, då är vi inne och tassar på saker som blir djupt odemokratiska. Så det står jag för. Det är väldigt problematiskt. Och för att då använda, det är ju inte, jag ska ju säga det, det är ju absolut inte bara kristna som har reagerat på Pärlenbergs uttalanden. Utan det finns ju också liberaler som har markerat och sagt att men vänta, här har du fel. Så här kan man inte uttala sig, utan det är liberalt att stå upp för religiösa minoriteters eller religiösa överhuvudtaget. Mm. Rätt att tro, predika sin tro, vara demokratiskt valda etc. Så det finns ju en kritik från flera håll.
Samtidigt så måste jag säga då, när vi ändå håller på att prata om det här, att samtalet är bra att han aktualiserar, alltså Pallenberg, att han tar upp det här. Därför att religionens plats i samhället är väldigt aktuell, och kontraktet mellan så att säga staten och kyrkan, staten och de kristna, kristendomen, är ju hela tiden under omförhandling. Och att då få diskutera de här frågorna och hur vi egentligen ska förhålla oss till demokratin, till de demokratiska rättigheterna, till, kring religion i samhället, kring kristen tro etc. Det är bra, men jag skulle önska att det hade förts utifrån bättre premisser, rättare premisser, som alltså inte utgår ifrån en sådan icke-generös syn på kristen tro, felaktig syn på kristen tro och bön. Det gör samtalet svårt. Mm. Men likväl bra. Och jag såg att du i en av dina, eller att du också hade noterat det här med P3s tankesmedjan, att de hade tagit upp, ironi eller ej, tagit upp den här den här frågan om utfullt, och lite kul tycker jag att det tas upp och att det görs en spaning kring det, och att även om man liksom ger en drapa åt både Utbult och Chabba Ben Pallenberg, så får man ju ändå säga att den största av dessa drapor hamnade ju på hans konto, så att säga. Att den här diskussionen som nu förekommer i Sverige, det är ju någonting som aldrig skulle kunna hända i något annat land. Därför att det är ju här vi har en slags syn på att ateismen är norm. Mm. Och att kristen tro är aparta. Religioner går inte att förena med vetenskap, är någonting märkligt. Och att ateister också är väldigt fokuserade vid att prata om Gud. Mm. I negativa ordalag, det vill säga. Och det skulle inte ske i något annat land. Så, och det var en kul spaning, tycker jag. För jag håller med om den. Ja, det Frida pratar om här är alltså vad Moa Wallin säger i det senaste avsnittet av satirprogrammet Tankesmedjan i P3. Och här kommer ett litet urklipp från den ranten som Moa delar med sig av. Roland Utbult har knappt hunnit sluta sprida smitta innan han ska rullas i kära och fjädrar för att han har haft mage att prata om Gud offentligt. Mm. Den här skribenten berättar då förnumstigt att det faktiskt är vetenskapen som har botat Roland, och drar det hela så långt som att han menar att Roland på grund av sin tro inte är lämplig som politiker. Mm. Ursäkta en internationell, men det här är en debatt som bara kan utspela sig i Sverige, för att här är det ateismen som är fanatisk och inte religionen. Vi är så övertygade om att ateismen är det intelligenta och rationella alternativet, att vi inte ser att det är den här ateisten som är besatt av att propsa på sin tro på andra. Inte då den stackars sjuka Roland som bara har bett för att bli frisk. Det verkar finnas en föreställning om att troende politiker skulle ägna all sin arbetstid åt böner. Men i verkligheten har vi ju sett bevis på det rakt motsatta. Det vill säga att Roland ändå stapplade upp i den där talarstolen och tog den viktiga fiskeridebatten trots att han var svårt sjuk i corona. Mm. Medan det i själva verket är hedningarna som är besatta av att prata om Gud. Dödligt sjuk och offentligt häcklad på bara några månader. Nästa gång saker känns jobbiga så tycker jag att man borde starta en bönekedja eller inspireras av att Roland Utbult tog sig igenom våren 2020. Mm. Verkligen. Den unga generationen gör bra ifrån sig och tar upp de här frågorna på ett bättre sätt. Det ger hopp för framtiden, ja, oavsett satir men eller ironi. Så. Mm. Precis, ja, Tankesmedjan är ett satirprogram. Absolut. Och mycket som sägs där är ironiskt. Men mitt intryck när Moa Wallin går in på det här och säger att det här är en debatt som bara kan utspela sig i Sverige. Här är det ateismen som är fanatisk och inte religionen. Vi är övertygade att ateismen är intelligent och rationella alternativet. Att vi inte ser att det är ateisten som är besatt för att propsa på sin tro på andra. Inte då en stackars Roland som har bett för att bli frisk. Så säger hon i grund och botten något som det finns en stor grad av sanning i. Och sen i hur hög utsträckning hon själv tror på det. Det är svårt att veta när det är ett satirprogram. Absolut. Men det var lite roliga reaktioner från de andra. Ja. Märkte du det? Att de var lite så här, ja, eller här. Alltså de visste inte verkligen. Hur seriöst var det här. Ja. Men jag har ingenting emot att man gör varken ironiserar eller gör satir av det här. Mm. Huvudsaken är att vi pratar om det. Ja. Och de tankar som fördes fram var ju
var intressanta i sammanhanget, att man förde in det här internationella perspektivet på det hela. Och just det, om vi skulle liksom, ett av de grejerna som hon tog upp, Moa, det är ju det här att man, eller tog hon upp det egentligen, det kanske du kommer ihåg, alltså det här med att det inte skulle gå att förena kristen tro med vetenskap. Nej, det tog inte hon upp. Nej. Har jag fel? Jag minns inte att hon gjorde det. Nej, det är jag som fabulerar här. Det är bra. Hur som helst så är ju det en av huvudpunkterna i Perlenbergs text, i hans tankevärld, att kristen tro går inte att förena med vetenskap. Och det här tog ju du upp i din debattartikel i Kyrkans Tidning, såg jag. Mm. En hjärtefråga för dig, eller hur? Författare till böcker om dokumenterade mirakler och annat. Ja, nej, men precis. Så via Clapham-institutet så medförfattade jag en artikel tillsammans med Thomas Seydal, som är läkare, Lennart Jonsson som är präst, och Marie Nylén Utbult som är Roland Utbults hustru. Så vi skrev en debattartikel om då just det här med bön och vetenskap, därför att det som Perlenberg utgår från hela tiden i alla sina texter är just att det är ovetenskapligt att hävda att bön har någon liksom praktisk effekt på folks hälsa eller på den fysiska världen överhuvudtaget. Han verkar mena att det är helt okej att be så länge du inte förväntar dig att något faktiskt ska hända. Men om du hävdar att det är på grund av bönen som du mår bättre till exempel, då hävdar du något som, citat, saknar helt vetenskaplig och medicinsk grund. Just det. Och det vi lyfter då i debattartikeln är exempel på forskning som getts ut på Oxford University Press och Harvard University Press som pekar i en annan riktning. Nå, problemet med att säga att bön definitivt gör folk helade är att det räcker inte bara med empiriska studier, det behövs också en filosofisk diskussion kring hur man ska tolka exempel på när människor till exempel blir friska efter bön på ett sätt som naturvetenskapen idag inte kan förklara. Så dokumenterade mirakler som jag har skrivit är framförallt en filosofisk bok där jag presenterar filosofiskt argument för hur vi ska tolka det här resultaten. Men de empiriska resultaten i sig själva, som till exempel Jacqueline Duffin har dokumenterat i sin bok Medical Miracles, är inte jättekontroversiella i sig. Alltså, de har ju kontroversiella implikationer. Men det är inte särskilt radikalt påstående i sig att påpeka att det finns exempel på när människor blir friska efter bön. När jag satte mig ner med Christer Sturmark, tidigare ordförande för Humanisterna, så hade ju inte han något att invända apropå det. Han tror ju förstås att det beror på naturliga fenomen vi ännu inte har upptäckt. Och det är ju den ateistiska tolkningen när folk blir friska på ett sätt som vetenskapen inte kan förklara efter bön. Men det är också en filosofisk tolkning. Och en annan filosofisk tolkning av det är att det beror på mirakler. Så som sagt, vetenskapen ensamt kommer inte tillräckligt långt för att kunna säga definitivt att mirakler finns. Men jag tror att ett misstag som Perlenberg gör är att han verkar utgå från att vetenskapen definitivt har kommit fram till att bön inte kan fungera. Och där är vi inte. Utan det finns faktiskt flera saker som pekar på att det kan ha en effekt. Och sen är ju detta väldigt outforskat. Så det finns ju inte särskilt många studier apropå bön och hälsa, inte minst för att det upplevs som ganska kontroversiellt. Det finns fler exempel på när forskare har försökt stoppa sådana studier för att de anser att det är ovetenskapligt i sig att ens ställa sig frågan om bön kan ha någon effekt på hälsa. Och det skapar ytterligare besvär. Så det är ett sätt att svara på Perlenbergs invändning att det här skulle vara ovetenskapligt. Både du och även Stefan Gustafsson, som också engagerar sig i den här debatten, pekar ju också på att det här inte är i grund och botten en debatt om mirakler. Utan när vi diskuterar om bön kan ha effekt på att man tillfrisknar, så bör man också ha med i bilden att kristna tänker sig att Gud också kan agera i det naturliga. Eller hur? Just det. Ja, men absolut. Och jag tänker på en sak som Perlenberg skriver faktiskt tre texter. Och i den tredje texten så citerar han ju både Gustafsson, Maria Ludvigsson som också har skrivit om detta, och syster Ingrid.
som ju pratar om hur Gud verkar genom både läkare och busschaufförer etc. Och sin syn på det här med hur kristen tro kan relatera till vetenskap, att hon hellre skulle söka sig till en ateistisk läkare om hon blir väldigt svårt sjuk än en kristen som inte kan någonting om läkarvetenskap etc. Och där har han ju liksom ingenting ens att säga emot. Så den texten typ römmer han ju. Och det tycker jag var lite roligt. Så hon lyckades nå fram där. Jag skrev ju en av mina texter att absolut så finns det ju tillfällen då vi ser Guds ingripande klart och tydligt. Det är ju någon slags kristens... Det är självklart för oss att vi gör det. Men som jag också sa, så de allra flesta tillfrisknanden sker ju på naturlig väg. Gud samverkar med vårt immunförsvar. Vi tror ju att han har skapat våra kroppar också. Och att Gud inte skulle kunna gripa in här och nu, det är ju också en tro. Den filosofiska diskussionen du pratar om. Så det är klart, det är ju ett slags paradigm han utgår ifrån då, Pärlenberg, att så skulle vara fallet. För att jag har svårt att tro, jag är varken vetenskapsman eller teolog, men att han skulle ha vetenskapliga bevis för att bön inte skulle kunna fungera eller inte hjälpte utbult i det här konkreta fallet. Nu precis, och det är det som ställer till det lite med rubriksättningen. Vilket inte nödvändigtvis Pärlenberg själv står för, även om han är ledarskribent. Det är ju så. Jag vet, kan ju inte skylla folk för rubriker. Ja. Nej, men precis. Men rubrikerna är ju tillspetsade att bön botar inte covid-19 och det finns inga coronamirakler och så vidare. Men även i texten så verkar han ju som sagt utgå från att det vetenskapliga förhållningssättet är att anse att bön inte kan ha någon praktisk effekt annat än möjligtvis liksom psykologisk. Och det är att gå för långt. Vetenskapen i sig är väldigt agnostisk när det gäller det. Utan det handlar om att tolka men saker inte det som händer också, i världen. Mikael, det är väl också ett exempel på det här tron att det går inte att kombinera kristen tro med vetenskap. Alltså det är bara en förlängning av detta som vi pratade om för en liten stund sedan. Så är det inte så konstigt att man tror att det inte skulle kunna fungera med bön, nämligen att kristen tro går inte att kombinera med vetenskap. Och det är ju en ganska så historielös syn. Man har kanske inte riktigt koll på forskare i forskarvärlden, framgångsrika sådana, inte bara nu utan också historiskt, som har en kristen tro. Nej, men precis, och det knyter an till det vi nämnde tidigare om utbildningsväsendets roller i hela. Den bild som jag själv fick när jag gick i skolan var att vetenskap är ett ateistiskt projekt. Så det var först med upplysningen när vi gjorde oss av med religion i samhället som vi blev vetenskapliga. Och som du säger så stämmer ju inte det, utan vetenskapen fick sin grund av kristna vetenskapsmän redan på 1500- och 1600-talet. Och även när upplysningen slog igenom så var det ju först och främst deism som blev populärt. Sen kom ateismen i senare skede. Och även om förstås de också engagerar sig i vetenskapen, så går det inte att säga att vetenskap och kristendom är varandras fiender. Utan det är framförallt kristna som har byggt upp den vetenskapliga infrastruktur som vi fortfarande använder oss av. Och det är också något som jag påpekar i Dokumenterade mirakler, att det finns en väldigt intressant historisk koppling mellan hur katolska kyrkan började undersöka mirakelpåståenden och hur sen den övriga naturvetenskapen fick en modell som i grund och botten påminner om ett rättssystem. Det här med när någon lägger fram en avhandling så ska det finnas en opponent och så finns det en jury som bedömer det. Det finns en historiker som heter Simon Dutchell, tror jag, som menar att den modellen verkar ha kommit från hur katolska kyrkan började utvärdera mirakelpåståenden som sen spillde vidare. Så det finns många sådana intressanta kopplingar mellan hur just en kyrklig institution börjar med någonting som sen tas över som en vetenskaplig praxis. Och så glöms historien bort. Ja, exakt. Pärlenberg lyfter ju också, som vi har varit inne på, det här med de som inte blir friska från covid-19, de som faktiskt dör. Och det är över 3000 nu som har dött av sjukdomen i Sverige. Han menar att det är logiskt nödvändigt. Den enda logiska uttolkningen av Roland Utbults påstående att han är tacksam för
folk som har bett för honom, det är att de som faktiskt dör av sjukdomen fick för lite bön. Du har ju, som du varit inne på, svarat att här verkar ju Pallenberg tänka sig bön som någon slags myntautomat. Och ju fler böner du stoppar in i automaten, desto mer bönesvar får du. Och du påpekar att det är en syn på bön som han tycks dela med extrema framgångspredikanter. Pallenberg menar att nej, det här är den enda logiska uttolkningen av att tro att, att bön har någon praktisk effekt på världen. Då måste det vara så att varje gång det inte sker bönesvar så har vi bett för lite. Och jag tror ju verkligen att han har fel här. Inte minst för att det är väldigt, väldigt ovanligt med kristna som tänker så överhuvudtaget. Och jag kommer så är det obehagligt eller ovanligt? Jag skulle säga att båda är rätt. Det är både rätt. Obehagligt och ovanligt, ja. Ja, nej men verkligen, verkligen. Jag kommer att tänka på Francis Galton, kusin till Charles Darwin, som skulle testa bön vetenskapligt på 1800-talet. Och han resonerade som så att den familj som får mest bön i hela världen, det är den brittiska kungafamiljen, utifrån att Storbritannien hade ett imperium som sträckte sig över världen. God bless the queen. Ja, nej, men precis. Så i liksom den anglikanska liturgin så ingick då kyrkans allmänna bön, och där bad man bland annat för den kungliga familjens hälsa. Så Francis Galton tänkte sig att i och med att den här familjen får flest böner om god hälsa av alla familjer i hela världen, så borde ju deras medellivslängd vara mycket högre än resten av världens befolkning. Okay. Han undersökte det hela och kom fram till att så var det inte, utan deras medellivslängd var faktiskt lägre än den brittiska befolkningen i övrigt, va? Vilket möjligtvis hänger samman med liksom den kungliga dieten eller lönnmord och sådana saker, va? Men så han tänkte sig lite på samma sätt som Pallenberg verkar tänka sig, att ju fler böner, desto mer bönesvar, lite så. Och Pallenberg verkar mena att det här är den enda logiska möjligheten, om vi tar Roland Utbult på orden, att han är tacksam för att många bad för honom. Men det finns förstås stora teologiska problem med att tänka sig att Gud skulle till exempel då vilja ge den kungliga brittiska familjen fler bönesvar än andra, för att det är många som ber för dem. Då får vi helt enkelt en extra hierarkisk värld där det är de som är tillräckligt kända och inflytelserika som får flest böner som också får det bättre. Bibeln ger ju inte en särskilt entydig bild av att ju fler som ber, desto mer bönesvar får man. Även om liksom att många ber uppmuntras, så verkar inte finnas en liksom exakt kausalitet där, någon slags matematisk ekvation. Så ja, när Pallenberg hävdar att det här är den enda logiska modellen för att förstå bön, så tror jag att han har fel. Ja, alltså jag tänker också att han har kanske en syn på Gud som egentligen är mer bokstavstroende, eller fundamentalistisk kanske jag ska säga, jag vet inte vad jag ska använda för ord, än många kristna, nämligen att Gud skulle ha detaljkontroll på allt, in i minsta detalj. Och att han alltså enbart på grund av vad han skulle känna för, eller om vi lyckas fylla den här bönekvoten tillräckligt mycket, då skulle ändra det ena eller det andra. Men jag tänker att vi kristna kanske har varit dåliga på att visa att Guds relation till oss här i världen, alltså att det handlar ju om kärlek, solidaritet, och att, som jag också sa tidigare, att Gud vandrar ju med oss både genom dödsskuggans dal, men han kan också hjälpa oss ut ur dödsskuggans dal. Och att jag tänker ju mirakler som en slags vittnesbörd om Gud, om vem Gud är, inte som en naturlag. Alltså att oavsett om man som person, alltså man kan både känna sig buren genom lidande, men man kan också bli helad ut ur lidande. Och jag kan inte alltid förstå varför, och det är det som är med Gud, att jag med mitt begränsade förstånd kan inte alltid förstå allting. Det är jobbigt och det är svårt och ibland väldigt frustrerande, men vi kan inte alltid förstå Gud. Det skulle ju varit spännande om vi hade kunnat räkna ut allting precis in i minsta detalj med våra mänskliga förstånd, men det är också ett slags grundantagande att Gud går utöver och bortom vad vi kan med våra förstånd omfatta.
Men kärlek och godhet, det är Gud. Mm. Det är den han är. Nej, men precis. Och hela den här frågan, varför inte alla får bönesvar, relaterar ju till teodicéproblemet, lidandets problem. Varför finns det lidande och ondska om Gud är god och allsmäktig? Vilket är en enorm fråga som vi tyvärr inte kommer kunna... Ska vi lösa den på 2 minuter, Mikael? Kom igen nu då! Jag ska försöka. Nej, men alltså det jag vill säga där är väl lite i anslutning till vad du säger. De allra flesta kristna, åtminstone i Sverige men även över världen, tänker ju inte att allt som sker är exakt som Gud ville ha det. Utan att det finns olika krafter i tillvaron och Gud kommer ultimat segra, Gud har kontroll. Men när väldigt hemska, ondskefulla, syndfulla saker sker, så är det på grund av att det finns fler viljekrafter i världen än Guds. Inte minst våra egna, och de flesta kristna tror också på mörka andliga krafter som också kan liksom påverka den här världen. Så det är inte riktigt så simplistiskt att allt som sker är exakt så som Gud vill ha det. Och det är ju bara att skrapa på ytan på teodicéproblemet. Men man kanske skulle kunna föreslå för Perlenberg att nästa debatt borde handla om teodicéproblemet istället. Då. Ska vi be honom? Nej, det är ju alldeles för svårt kanske att lösa i en enkel liten ledare. Men det hade varit spännande med ett samtal på djupet om detta. Ett samtal som har pågått i sekler, absolut. Och där även kristna har gett många olika lösningar på hur man kan se på det här teodicéproblemet. Ja. Men verkligen. Vilket ju inte... Ja. Och något som jag och Sara också lyfte i vårt samtal med Joel Halldorf för något avsnitt sen, är att teodicéproblemet är inte en särskilt vanlig anledning att ifrågasätta Guds existens i länder som upplever ännu mer lidande än västvärlden. Så i Afrika, Asien, Latinamerika så är det väldigt, väldigt ovanligt att folk säger Gud finns inte på grund av det lidande som vi upplever. Trots att det är ofta i de länderna som lidandet är mycket större. Och det är ganska intressant hur det främst dyker upp i samband med den så kallade upplysningen och moderniteten i Europa. Att man just använder lidandets problem som anledning att ifrågasätta Gud. Problemet som teologiskt problem har ju förstås funnits i tusentals år som du är inne på. Men det är väldigt sällan historiskt som man har angett det som anledning till att ifrågasätta Guds existens. Medan idag så är mitt intryck att lidandets problem är det första som många ateister går till när de förklarar varför de inte tror på Gud. Och det är också en så här intressant spaning att det som ofta antas som en självklarhet, det här måste ju logiskt leda till att Gud inte finns, av väldigt många människor inte upplevs som det. Och det föranleder ju en del ödmjukhet i hela den här diskussionen. Just det, ja. Ja, alltså religionens plats i samhället, hur vi ska relatera till Gud i politiken och i offentligheten, det är ett samtal som kommer fortsätta. Och som, men jag tycker ändå att det här i det stora hela ändå är positivt, eftersom det på något sätt är också symptom på det som då min kollega Joel, som vi nu har nämnt 3 gånger, brukar anföra, nämligen det postsekulära samhället. Att vi är på väg bortom det här sekulära paradigmet, att det är det enda vi har att relatera till. Det börjar ruckas lite på och frågor ställs, och när det då skakar så rider det sekulära samhällets apostlar ut till försvar mot det bygge man har och tror på. Filosofiskt och ideologiskt. Mm. Så någonting är på gång, någonting händer, och samtalet i offentligheten ändras lite. Det tycker jag är väldigt spännande. Ja, verkligen. Och själv blev jag lite förvånad när jag såg att Perlenberg, när han delade en av sina artiklar på Facebook, skrev GTs opinionsbildning för ett liberalt och sekulärt samhälle fortskrider enligt plan. Så för honom så innesluter han hela den här debatten i en kamp, dels för ett liberalt samhälle, vilket är förståeligt för att han är liberal ideologiskt, men också för ett sekulärt samhälle. Och du var ju väldigt snabb på bollen, Frida, påpeka att det här låter auktoritärt, eller det här förutsätter något auktoritärt. Något som Perlenberg protesterade en del emot. Jag har inte lyckats hitta konversationen, möjligtvis raderades den, men jag för mig att jag såg på Twitter att han
protesterade mot insinuationen att han skulle vilja ha gulag förtroende. Och det är förstås inte vad du anklagar honom för. Nej, det är ju ingen som tror. Däremot så är ju det ett illustrativt exempel på alltså att samhällen eller de ideologier som har försökt åstadkomma ett sekulärt samhälle, vilket alltså i praktiken innebär att ateismen är enorm och överhöghet och att tro i alla samhällets olika områden är bannlyst till den privata garderoben, till bakom stängda dörrar. Det går inte att åstadkomma utan totalitära metoder. För att tidningen Dagens och min egen syn på det sekulära samhället är ju att absolut ska vi ha en sekulär stat. Vi ska inte gå in på det, men det har vi våra konstantinska skäl för. Men däremot ett sekulärt samhälle där samhället är ju så väsentligen större än själva staten. Det är då vi måste sätta ner foten. Men vänta lite här nu. Då är ju det du pratar om egentligen någonting som inte går att uppnå utan totalitära metoder. Och ibland så tror jag att dessa som då pratar om sekulära samhället slarvar med begreppen. Och ibland så tror jag att man inte har tänkt hela linjen ut vad innebär det här egentligen. Utan det man är ute efter är att trycka tillbaka religionen så långt bort från offentligheten det bara går. Alltså bort. Religionen är privat, är den formulering man då använder. Och det är ju en väldigt konstig syn på tro också. Tro är ju någonting mycket djupare än så. Det är inte en söndagskostym du hänger in i garderoben när du går till arbetet på måndagen. Utan det är ju någonting fundamentalt djupt du alltid har med dig. Och att då säga att man som riksdagsledamot inte skulle få ha den med sig. Eller att man religionen ska enbart vara privat. Eller att vi ska ha ett sekulärt samhälle. Det är ju anmärkningsvärt. Ja, jag deltog faktiskt i ett möte med Humanisternas förening i Uppsala på Valborgsmässoafton. Du är aktiv. Jag är inte aktiv i föreningen, men jag har blivit inbjuden. Nej, jag är inte så. Gånger. Du har mycket för dig, Mikael. Det är så jo, absolut. Absolut. Tycker inte om att vara tråkigt. Och då kom vi in på det här med sekulärt samhälle. Och då var det ju flera där som sa, ja, nej, men vi vill ha ett sekulärt samhälle. Humanisterna vill ha ett sekulärt samhälle. Men naturligtvis ska det vara ett pluralistiskt samhälle där religiösa får uttrycka sig i offentligheten. Det finns ju andra humanister som skulle uttrycka sig på annat sätt och som du är inne på verkligen vill ha det religiösa i det privata. Men just de som jag pratar med tyckte sig vilja sträva efter ett liknande samhälle som jag vill ha. Som du är inne på, en sekulär stat men som är pluralistisk och där det är okej och inte skambelagt att yttra religiösa åsikter och så vidare. Så någonstans kan det finnas en kommunikationsmiss i hur man förstår det. Samtidigt så har jag också sett just när Pärlenberg kommenterar vad han menar med sekulär samhälle så säger han, nej men jag eftersträvar inte en sekulär stat, det har vi ju redan. Jag vill ha ett sekulärt samhälle. Ja, det ser han på Twitter. Och samtidigt säger han ju tydligt, men det ska ju vara ett demokratiskt samhälle och naturligtvis ska troende få säga det de vill. Men han vill ändå ha ett sekulärt samhälle. Och det blir lite luddigt vad det är man eftersträvar. Vissa humanister har sett det kopplade till liksom kampen mot konfessionella friskolor och sådana saker. Andra kopplade till att de vill att humanisterna ska ha lika mycket bidrag från staten för, nej, vad heter det, myndigheten för stöd till trosamfund som religiösa trosamfund får. Men det behöver konkretiseras och jag som du tycker att hela idealbilden är problematisk. Det är bättre att prata om ett pluralistiskt samhälle där olika livsåskådningar får lika mycket plats. Snarare än att försöka kämpa för det sekulära samhället som i vart fall låter som att religionen ska få en underordnad roll. Och det är förstås vad flera humanister också tänker sig. Ja, absolut. Och även liberaler. Därför att det man utgår ifrån är ju ofta att man kan kombinera då att vara benhårt. Alltså Fredrik Segerfeldt är en liberal författare och tänkare. Han säger ju så här att som liberal kan man vara benhårt för religionsfrihet samtidigt som man är för offentlig sekularism, laicité. Eller laicité, det är det franska begreppet där man alltså är för att religion ska ha religion och religiöst inflytande ska vara så litet det bara går i samhället. Och det är ju det man egentligen pratar om. Man vill se så lite av Gud som det bara går.
Så där är ju deras tankefigur. Men man kan inte slarva med begreppen så som Perlenberg gör utan att få frågor om ja, men hur i hela friden menar du då? Så att det, absolut. Det, de har ju en idé om sitt idealsamhälle och där kan vi ju anknyta till Ludvigssons text där hon säger att de som tror på en utopi här i denna världen har svårt att förlika sig med de som tror på Guds rike bortanför den här världen och gärna vill då ta till totalitära eller antyder totalitära metoder för att stoppa dem som tror på något sådant. Mm. Nej, men för det är en nödvändig konsekvens av ett samhälle som har yttrandefrihet och mötesfrihet. Att vi som är religiösa kommer kunna yttra våra religiösa åsikter i offentligheten. Mm. Och sen om man drömmer om att alla ska konvertera till att bli ateister så är det en sak. Men det är inte särskilt realistiskt att det kommer bli så. Inte minst på grund av ja, men den stora invandring vi har haft av religiösa människor och så vidare. Och också av det som vi också har lyft i den här podden flera gånger, att det verkar finnas ett större intresse för religion nu i samband med coronakrisen. Att det är många som tänker existentiella tankar och många som visar ett större intresse för Jesus och Gud och kyrka. Så religionen är inte på väg bort, verkar det som. Nej, det är så helt klart. Religion är inte på väg bort. Vad fint. Det tycker jag var en fin avslutning, Mikael. Ja. Du ansluter till min krönika som jag är ute idag om onkel Tumskruv och unge Malört ifrån Helvetets brevskola. Just det. De som, unge Malört jublar ju över att det är krig och tänker att nu vinner väl ändå våran sida. Medan onkel Tumskruv tillrättavisar honom och säger nej dumsnut ungefär. Det är ju under krig och kris som människan skakas ur sin vardagslunk och börjar tänka de eviga frågorna och vänder sig till våra fiender, himmelriket, gudar ovan. Just det. Så, det är nog ingen slump att de här frågorna aktualiseras i den tid vi just nu är. Verkligen. Frida Park, stort tack för att du var med i Jesusfolket. Tack att jag fick vara med. Att du lyssnar på Jesusfolket. Om du vill höra mer så se till att prenumerera på iTunes, Spotify eller valfri podcastapp. Du kan också lämna en recension, vilket är en liten grej att göra som hjälper oss väldigt, väldigt mycket, så det uppskattar vi verkligen. Du kan också läsa vår blogg Hela Pingsten. Vi har mängder med artiklar där om andens gåvor, evangelisation, fred, rättvisa och allt möjligt annat som har med lärjungaskap att göra, så kolla in det. Och vi finns på sociala medier, du kan följa både Jesusfolket och Hela Pingsten på till exempel Facebook. Tack så mycket, Gud välsigne dig och fortsätt vara en del av Jesusfolket.